Där är syskonen Wångström Karlsten. Vi är fulla som fan och vi ska förklara för er hur man åker hiss. Här är steg ett. Hiss. Pausa. Här. Här har vi hissen. Tryck på rätt knapp. Man börjar med att trycka på rätt knapp för att komma till rätt våning och rätt miljö. Peace. Tryck sedan på 7:an, 6:an, 5:an. 7 är också ett turnummer. Så man trycker på 7:an och kommer till nummer våning 7. Då är man lyckligt lottad. Lyckligt lottad. High five. Eller hur, brorsan? Brorsan. Här ser ni då sedan. Man diggar, ni vet man kör. Ni vet man diggar. Ni vet. Så här ser det ut på en äkta Ålandskryssning. Fullt med luder, fullt med bögar, fullt med turkar och fullt med burkar! Fett med burkar, ja. Vad vill du? Nej, jag är svår. Det handlar om att softa och inte se ut som den här grabb. Vad fan är han för någonting? Tror du kan komma hit och vara vit, ja? Nej, låt henne ta hand om det istället. Då kan hon ta de där små championburkarna. Vad sa du, ja? Den här snubben kan inte vara smart i huvudet. Tror du att du kan komma hit och vara vit? Ja, brorsan. Det tror jag. Här kommer luder. Det där är väl snubben. Stick åt helvete och brinn. Tror du att du kan komma hit och vara vit? Jag säger då det. Nej, men det här är Ålandskryssningen. Det här är min brorsa. Fan, du är fin. Och det här är Ida. Och det här är andra Ida, ja. Nu blir igen. Vad sa du? Hörru, vad sa du? Hur jag känner vem? Akta, du blir igenkänd för du. Bottna för. Ska du gå nu? Chop chop. Jag ska inte gå. Chop chop. Vadå bottnat? Bara chop chop iväg härifrån. Chop chop. Hej då. Honom och jag vill, va. Den här snubben verkar inte förstå sanningen. Kolla på det här. Chop chop. Nej, jag tror du. Var försvinn alltså. Nej, jag tror du vill. Bara gå härifrån, bara spring. Bara kuta. Han är helt mongo. Det är det här som är Ålandskryssningen. Fula, äckliga jävla människor. Kolla på den här snubben. Ful som få. Ful som fan. Den här killen är inte mycket att ha alltså. Tänker honom en fredagskväll. Man bara. Jag lovar. Kom inte och ta mig i bajan alltså. Hörru, chop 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 chop. Hon som beter sig lustigt, vet du, då behöver du inte vara med henne. Är du lustigt? Det är min syster. Ja, ja. Snackar du goja eller? Hörru, lyssna när jag säger chop chop. Vet du vad chop chop betyder? Stick nej, härifrån. Nej, det vet jag bara inte. För att han är efterbliven. Här har vi en kille som är efterbliven. Chop chop betyder stick härifrån. Men han verkar inte fatta det, ja. Chop chop. Jag menar, men du då som behöver... Ser du ful den här killen är? Kolla! Vad ville du säga? Du som måste hålla ansiktet nära. Vad sa du för någonting? Du som måste hålla ansiktet nära kameran. För att du de ska förstå vem du är. Är du dum i huvudet? Nej, jag är inte. Chop, chop! Tjänare. Du vet, 1, 2, 3, 4, 5. Du vet, man knyter ihop dem och bara och där är han, du vet. Precis här framme när man samlar den här kraften och bara där är han. Kolla på han. Vilken snubbe han är. Min lillebror ställer upp för mig. Ja, det här är min lillebror. Kolla här. Hon är möjligtvis min syster, men det är fan inte vilken. Det är din bror, eller? Hörru,
Bara gå bort till din jävla spelmaskin och inse vilken tönt du är. Jag har inte ens bråkat med någon. Den här killen kallar mig hora. Bara få honom bort härifrån. Det här är min lillebror.